Hej allesammans och välkomna till en ny video på min kanal. Idag ska vi hoppa in på ett märke som jag trodde var cancelled, but we have decided otherwise. Det här är Morphe och det här är Morphes kollektion tillsammans med Meredith, som är en av TikToks mest berömda smink någonting. Och hon är ju känd för det här extrema mängden av foundation, ni vet. Hon tar typ 500 pumpar foundation så här och bara och jag får ick av att se det. Och med det sagt så verkar hon vara en asskön person. Och hon har släppt en kollektion, okej, den här är inte från kollektionen, hon har släppt en kollektion tillsammans med Morphe. Det är en multi-effektspalett, det är en stor ögonskuggspalett, det är ett brynvaxset, ett läppglans. Sedan är det också i kollektionen, men jag fick inte tag i det, det fanns inte på Kix. Morphe säljs ju exklusivt på Kix i Sverige. Det är en primer som jag var skittaggad på att testa. Och det är typ som ett all over gloss. Men jag tänker ändå att vi testar den här kollektionen tillsammans. Och då undrar ni, men varför skulle vi cancella Morphe? Jo, men för att Morphe, för det första vill jag säga att Morphe har blivit uppköpta. Och Morphe har varit jätte mycket debatt om att de har använt, framförallt inte berättat att de har haft olagliga ämnen i sina produkter. Alla de produkterna som det rörde har blivit tillbakadragna och de har blivit uppköpta och de har liksom lagt ut ett specifikt statement att det är väldigt annorlunda med de här nya produkterna. Så jag är tillbaka på Morphe-trainet. Jag tycker att Morphe är ett roligt märke och de släpper väldigt mycket, ja, bra grejer tycker jag. Så vi är tillbaka på Morphe-trainet. Gör er egen research precis som alltid när det kommer till märken i såna här typer av små skandaler. Men nu hörni, så ska vi hoppa in och testa Morphe x Meredith. Okej, så de sakerna som vi har då är Merediths Special Effects Palette. Och jag har inte så mycket som öppnat de här. De kom precis på posten innan jag blev sjuk. Och sen har jag ju varit sjuk nu i typ 1,5 veckor. Jag blir tokig. Så vi ska se här nu då. Oj, oj, nu driver jag saker. Det här är kartongen, de hivar vi bort åt helvete. Oh, okej, okay. Så här ser alltså special effects paletten ut. Och det är ju egentligen highlighter. Man kan använda de här som multigrejer tror jag. Gud, så himla fin verkligen. Jag ser fram emot att testa de här. Okej, okay. Det är då den första. Sen har vi då ett lip gloss. Det är lip liner och glaze duo. Okej, okay, det var en lip liner också. Så noga hade jag tittat. Det går bra nu. Det kommer då i den här väldigt snygga kartongen måste jag säga. Den hivar vi också bort åt halvare. Oh, snygg färg alltså. Wow. Okej. Okay. Lip liner och läppglans. Det kliar här i mitt öga. Sedan har vi då det här, är jag ju så jävla taggad på. Den här är tydligen superfin. Jag har sett så många fina, snygg kartong också, recensioner på de här. Oh. Yes, bitch. It's pretty. Lite blått, lite gult, lite rosa, lite neutralt. Vi har svart, vi har grått. Vi har so many beautiful stuff. And then we also have the eyebrow gel. Och det här är ju, den här är jag taggad på. Jag älskar också att det släpps med en sån här liten borste. Jag ska visa den. Det här är alltså brow sculpting vax och brush duo. Nu åker, alltså vad är det här? Nu åker också örhänget åt helvete, känner jag. Okay. Det går bra nu idag. Vi skyller på sjukdomen. Jag kan skylla på vad som helst, ni blir ju inte mindre irriterade för det. Det är alltså en sån här ganska standard brynvax. Jag tror inte Morphe har ett vax i sitt sortiment sedan tidigare. Och sen till den då så är det en spatel som är också gjort för att du ska kunna, du vet, jobba ut brynen. Och den här lilla spolen då. Very excited about it. Låt oss testa. Åh! Just det, jag köpte också den här nu när jag ändå, för det här är en av de produkterna som jag absolut, men gud, det här örhänget alltså. Det kommer inte gå bra idag nu. Det här är en av de produkterna jag verkligen har saknat ifrån Morphe. Det här är deras Continuous Prep och Set Mist. Den är svinigt bra. Det här är någonting speciellt tror jag. Alltså jag köpte inte den vanliga. Alltså deras, nej men gud, den är sönder. Oh, okej. Okay. Det här är inte deras vanliga variant, den är svart. Men det är alltså en setting spray som har en sån här. Och originalet är svinbra. Men det här är alltså deras nya med ceramider och antioxidanter. Den kände jag att jag ville testa. Så den ska vi testa idag. Men nu ska vi göra bryning. Okej, vi testar det här brynvaxet då till en början. Den ser ut så här som ett vanligt vax. Jag kommer börja med att ta lite på den här spateluringen. Och sen lägger jag bara ut lite grann i, oops, i brynet. Eller lite. Jag brukar ta ganska mycket för jag har ganska mycket hårstrån.
Men jag lägger ut dem så att de är regelbundet i brynet. Ni vet ju om ni hängt med att den jag använder varje dag är den här. Det är Brow Games Instant Brow Lift Wax. Och det är mitt absoluta favorit, det är så jävla bra. Så det kan bli spännande att se om det här är lika bra. Sen jobbar jag in det i brynet så att det verkligen är överallt. På alla de morsorna och jobbar liksom bara uppåt dem, det ser helt galet ut. Låter den sitta bara några sekunder, ta lite nytt vax på den här. Jag gillar verkligen sån här borste ifrån, alltså med en liten spatel på. Lätt att applicera och lätt i nästa steg då när jag ska trycka upp dem på plats liksom. Så kommer ni se varför jag gillar en sån. Jag har en tidigare ifrån Anastasia Beverly Hills. Men, den är i plast och den här gick av efter typ 2 minuter på den. Alltså jag skojar inte, köpte den för typ 200 spänn den penseln. Och sen så gick den sönder liksom på, jag vet inte, 3 användningar typ, jag skojar inte. Se till att det är överallt i brynet i alla fall. På alla små hårstrån, jag tycker att det är lite, jag tog bort lite i. Det var jättelite nytt precis här i början. Jag vill att de här ska stå upp lite mer i början av brynet och då. Det är ju inte den naturliga riktningen så. Skruvar alltid på locket precis när jag använt den för att den torkar så himla fort alla såna här vax. När jag i alla fall har borstat upp dem, då tar jag sidan med den här, vad ska man säga, spaten och trycker. Jag trycker inte så jättehårt, men jag ser till att de är flatta, flat against the skin. Och det ser också helt galet ut, det får du göra. Och nu är då det steget som jag tror att många kanske, alltså jag ska inte säga gör fel, men varför de inte får det resultatet de vill ha. De pillar på dem för mycket innan de liksom har stelnat. Och nu ser de ju helt galna ut. Don't you guys worry. Inte alls faktiskt. Nu låter jag dem bara vara i. Gud vad de här öringarna kliade på mig. Det brukar de inte göra. Tror jag måste gå och byta öringar, jag får panne. Men hur som helst så låter jag dem nu torka i någon minut bara, 1 eller 2 minuter innan jag borstar ner dem. Okej, nu har det suttit en stund, jag gick också och bytte örhängen för att jag inte skulle bli tokig. Nu tar jag då den här lilla borsten och liksom borstar ner dem lite grann, ser ni? Jag kan redan säga dock att det här är inte min favorit, ser du? Det här brukar vara helt stelt på min vanliga. I don't like it at all faktiskt. Jag är väldigt specifik med mina brynprodukter alltså. If I don't like it, I don't like it. Men det sagt, älskar den här borsten. Jag skulle typ betala det här priset igen för bara borsten faktiskt. Den är riktigt trevlig. Men brynvaxet, alltså det är ju okej och så. Men det är ju inte mina bästa bryn kan man ju säga. Vi ska se hur mycket de hinner lägga sig till senare. Men jag ser ju redan hur de inte är som jag vill att de ska vara. Så vaxet, mjä. Penseln absolut värd den där liten cronies. Nu ska vi då göra ögonen. Jag ska använda min vanliga ögonskuggsbas. Det här är That Base ifrån Gloss Gods. Så att vi får ett jämnt och bra resultat. Eller du vet, ett samma som under alla andra premisser när man testar ögonskuggor liksom. Så jag... Jag jobbar in den helt enkelt. Och sen tar vi ögonskugga. Alltså snälla, den här paletten är så fin. Den har också lite textur på sig, typ så här regndroppar typ. Skitfin. Och insidan är ju verkligen, alltså it's way up my alley. Jag tycker att det är jättefint. Jag vet att det var skit inne med stora paletter ett tag. Och sen så hatar alla stora paletter. Jag har alltid älskat stora paletter. Det är klart att det kanske inte är assmidigt när man ska resa backpacker hela jorden liksom. Men jag är ju personen som, om jag sminkar mig så sitter jag här där jag sitter idag. Så, I do not really mind. Men vi ska hitta på någonting jäkligt käckt och göra på ögonen idag. Jag undrar bara vad det ska bli. Jag känner för att göra något färgglatt även om jag har beige på mig idag. Jag vet inte hur ni känner, men jag känner för att göra en sån jävla solnedgång känner jag. Jag vet inte varför, men jag la upp någon bild här i veckan som har varit på min Instagram där jag hade en sån riktig solnedgång. Och det känner jag för att göra, så det tänker jag göra nu. Jag börjar med ska jag börja med lila då kanske? Jag tror att jag börjar med den här röda. Gör jag, som heter Lobster Roll, I love. Och sen, oj vilket pigment. Åh gud, det känns som att jag gjort alldeles för lite färgglada sminkningar i sommar. I miss it. Det är lite Fallout kan jag säga direkt, jag använder en Sigma E25 för övrigt. Det här är en Sigma pensel. Morphe har ju väldigt bra penslar. Vill ni ha bra, ni vet, startkit på saker, så är ju Morphys penslar väldigt bra.
Speciellt om man liksom inte har några penslar och liksom vill ha ett fullständigt kit från början. Men jag föredrar fortfarande andra märken om jag ska vara ärlig. Men det finns många bra som ni ändå ska passa på, eller det är erbjudande på dem någon gång eller sådär. Oh, I really like that. Det var en jättefin röd faktiskt. Väldigt petig med röda. Jag tar sedan en helt ren pensel också och hjälper till att liksom blända den här. Det här är en flare. Jag tror att det är en rounded blending brush. Den är så jäkla avskavd. Jag älskar de här från Flare. Men alla deras blending brushes är ljuvliga. Där har ni ett riktigt bra alternativ. Okej. Okay. Superfin röd skugga. Ingenting att klaga på. Lite fallout. I don't mind. Jag tar samma pensel. Jag använder bara andra sidan. Och sen så tror jag att jag går in i... Ska jag göra mer en rosa? Eller en orange? Jag tror att jag ska vara så jävla basic. Jag tar den här orangea. Som heter då Pool Boy. Very sexy. Och sen lägger jag den liksom precis på kanten. Alltså jag lägger den liksom på den röda. Och sen så kommer jag blända ihop de här. Jag börjar liksom med bara att klibba ihop dem i yttre och inre delen utav ögat. Jag kan säga förresten att jag inte gillar bryngrejen. Kolla, det har lagt sig helt här. I don't like that. Wow! Du ser ut som en riktig clown. Jag kan säga det att de här är så himla pigmenterade. Gå tillbaka till det stora fluffiga. Och för det första så se till att blända långt ner så att det röda liksom kommer fram lite mer igen. Nu ska vi se skillnaden. Det är fördelen med att jag liksom har, vad ska man säga, mattat ner den. Alltså jag har liksom fäst ordentligt på ögonskuggsbasen. Så det röda liksom sitter fortfarande där. Jag bländar också ihop dem här nu. Och ser ni att den här ögat är mycket mycket rödare igen än vad den här är. Och jag drar också på min ögonform upp det här ganska långt. Om ni ser, om jag ser sur ut eller liksom slappnar av helt här, vilket jag aldrig är, jag är alltid lite förvånad. Så vad heter det? Så vill jag att det ska synas. Så därför kan det se lite roligt ut när jag liksom tittar neråt eller visar hela mitt ögonskuggs hela ögonlocket för ögonskuggan. Så jag bländar bara dem sådär. Jag kommer behöva en 3D pensel för att blända. Och varför gör jag det? Varför byter jag till så många penslar? Jo, men det är för att färgerna inte ska vara, det ska fortfarande vara rött, orange, gult, inte sörja. Nu är de här färgerna ganska fina som en sörja, men jag tror att ni förstår ändå. Jag tar en blending brush igen, den här är också från Sigma. Och tar den gula som är här borta, som heter Limoncello. Och den ser väldigt fin ut. Den ser dock inte riktigt lika pigmenterad ut som de andra. Och skillnaden här är då att jag går direkt in med en stor fluffig pensel och börjar direkt fluffa kanten och bygger istället upp den här gula. Åh, det här kommer bli en så drömmig solnedgång. Fire in my heart. Ja, ni hör ju, jag har varit sjuk. Jag har saknat att filma. Då blir jag koko när jag sitter och filmar sen. Wow. Lord have mercy. Jättefin. Den gula är inte lika pigmenterad som den röda och den orangea, kan jag säga. Men, so pretty. Anyways. Du ser, jag får ta bra mycket för att jag ska få någon typ av color payoff på den gula. Hur ser blenden ut då, säger jag då, när man säger riktigt nära så att jag inte ser någonting. Gud, jag får en sån incendio flashback. För er som inte vet det, jag släppte ju en egen palett tillsammans med Glossgods för... Åh gud, det är 3 år sedan i höst, eller? Är det 4 år sedan i höst? Nej, det måste vara 3 år sedan. Gud, det är så länge sedan i alla fall. Och den är ju precis den här skalan. Rött, orange, gult. Och det är min absolut favoritpalett, till och med till idag. Den finns fortfarande ibland att köpa på Glossgods hemsida. Så ni får se det här lite som reklam, eftersom jag tjänar pengar om ni köper paletten liksom. Den har sålt enormt bra och jag är så nöjd med den. Och jag är så glad, jag vet att ni är så många som älskar den. Och jag får bara så himla... Wow, jag får bara så himla flashback när jag ser den här sminkningen. Lades till mig. Jag går tillbaka ett steg bara. Jag ska bara lägga lite nytt orange. Bara lite på toppen. Precis här ser jag att den inte är så bländad som jag vill. Jag vill inte ha några hårda kanter. De här tre matta ögonskuggorna är i alla fall så himla fina. Nu kommer jag ta ut lite ögonskuggsbas. Om ni har en ögonskuggsbas som är ofärgad eller så, så kan ni istället ta typ era concealer eller en foundation. Och sen så jobbar jag in i den här lilla penseln som jag använder bara för att lägga ögonskuggsbasen. Med förut. Jag tittar lite upp och ser vet hur långt upp jag ska gå. För att det ska synas liksom. Och sen skär jag ut. Ni ser, när jag är avslappnad, det är viktigt. Jag vet hur mitt öga ser ut när jag inte är avslappnad. Men så att det är rakt.
Och sen så gör jag helt enkelt ett half cut crease. Och det är precis inte vad jag gör för övrigt. Jag gör ett halo cut crease. Halo är ju alltså när det är färg i mitten. Ett half cut crease är ett sånt, ni vet, när jag skär ut från inre delen utav mitt öga. Och sen bländar jag ut den här in i den röda skuggan åt kanterna. Jag kan också välja att förstärka den sen om jag tycker att det tar bort lite för mycket av det röda. Det gör man som man känner, men jag bländar ut det. Det går också att göra jättebra med fingrarna. Jag föredrar faktiskt att göra det med fingrarna, jag tar också av lite på handen. Men jag har så långa naglar nu. Jag vill inte ha massa, eller jag har inte jättelånga naglar, men jag föredrar liksom att göra så här för att blanda ut den. Men det blir liksom lite, ja, det ska vara mjukt och fint. Och det mesta av produkten ska liksom bort, så att det inte klumpar till sig. Men här ska vi då lägga the star of the show. Alltså, jag älskar Halo Eyes. Jag har ju då kanske inte dunder många skimmer här. Undrar om vi kan använda den här kanske. Oj, vad fin. Och jädran så fin. Men jag såg också en i den här paletten. Nu ska vi se här. Den här heter alltså Rosé. Den som jag gjorde. Jag undrar om jag ska ha, jag tror jag ska ha Rosé. Eller ska jag ha den här till och med, som heter, den här är lite swirly swirly. Den här heter Double Dip. Oh, den eller? Den som heter Double Dip tror jag att jag ska ha. Den var fin. Vad la jag nu? Där, samma pensel som jag använde nyss då. Fast andra sidan. Vi kör double dip, jag ser till att dippa den ordentligt. Den här tror jag vi ska använda i ansiktet sen också. Oj, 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 så fin. Oj, oj, oj. Så fin och så pigmenterad. Kolla, jag har inte ens plockat upp någon mer produkt. Den räcker till det här ögat också. Nej, det gjorde det inte, men typ alltså. Sjukt pigmenterad. Sjukt lätt att jobba med också. Jag ska givetvis blända ut den här på båda sidorna. Okej, wowza. Jag tar den första platta, alltså E25 från Sigma, på den röda sidan och bara drar fram och tillbaka för att mjuka liksom upp kanterna emellan skimret och den matta. Jag låter bli upp till där jag har liksom skurit en skarp kant. Det här känns som en, det här känns så incendio. Jag blir typ lite bölig alltså. Jag blir typ mycket bölig om jag ska vara helt ärlig alltså. Okej, jag gillade verkligen de matta skuggorna hittills i den här. Jag ser fram emot att göra någon mer look. Eftersom Meredith är en TikTokare så tänkte jag att jag skulle göra några fler looks på TikTok. Nu när kalendrarna börjar, adventskalendrarna, jag vet att det är helt sjukt tidigt. Nu när de börjar så kommer jag också finnas jättemycket tid att göra, alltså när jag ändå sminkar mig för de videorna. För jag vill leva fin för er. Så kommer jag göra massa looks på min TikTok och Instagram. Jag kan klippa in dem här. Om ni inte följer mig så borde ni definitivt göra det. Där! Men nu ska jag lägga på, jag har ingenting mer till ögonen va, eller? Nej. Jag lägger bara på lite fransar och så. Och sen så kommer vi ju liksom fortsätta prata om de här. Jag lägger på fransar och foundation. För att vi har ju ingen foundation. Sen kommer vi göra bronsen, highlighter, rouge, allt det. Med de här paletterna. Men jag slänger bara på det. Okej, foundation är på. Jag har också lagt lite bronser. För att jag tittat lite på den här. Det finns ingen jättebra bronsfärg för mig. Den här är på tok för orange, den här är på tok för röd. Och det är nog mer gjort för att vara typ ögonskuggor. Däremot så tog jag inget rouge, jag tog ingen highlighter. Så, jag tänker att jag tar en som pensel. Det här är en hiccup. Och sen så tror jag att jag börjar med att ta PDA som är en röd, skimrig och lite utav rosé. Sen tror jag vi gör lite... Oh, de var pigmenterade, helvete! Var pigmenterade. Okej, jag slår bort allt annat och jobbar ut det här istället. Nej men gud. Jag hade en sån här stor jävla svamp till basen. Nu får jag jobba in det här. Oh my god, det ser ju helt för jävligt ut. Okej, använd inte de där om du är i min ton. Har jag något annat? Jag ska se om jag kan Okej, ni ser ju. Kolla hur smutsigt det ser ut framifrån. Sidan är helt okej. Jag tar bara Luminous Blush låg här bredvid. Jag tar samma pensel och sen så ska vi om jag kan liksom blända ihop de här lite så att jag får lite... Nej men gud. Nej men herregud.
Det här går inte, jag måste ta lite. Vad hade jag för foundation på mig? Luminous CC cream, jag måste. Det finns inte en chans. Jag bara tar lite så här nu då. Jag kan inte gå ut så här, jag ska fan lämna huset idag. Tar pensel först. Man ska inte lägga kräm uppe på puder. Men det här var så pass lite produkt att jag chansar. Nu är mycket bättre. Herre jävlar. Det blir inget med det. Fruktansvärt. De där är definitivt mer ögonskuggor än någonting annat. Och det där blev ju bättre i alla fall då. Herre Jesus Christ, nu är jag rädd. Jag är skakig. Jag tar den här ljusaste som jag har på ögonen. Och lite av rosé tror jag. På en stor fluffig pensel och lägger på mer highlighter-sidan. Åh gud, de här går inte att ha som highlighter. Kolla, de är jätteglittriga. Eller går och går. De är dunderglittriga. Nu får det ju vara som det är, men det är bara stora glitterkorn. En del gillar ju det. Jag är inte anti det, jag gillar bara en lite mjukare highlighter nu för tiden. This is not it, alltså okej. Jag hade personligen skippat den här om jag ska vara ärlig. Superfina men väldigt väldigt konstig. Den här däremot är ju superfin. Den här hade jag inte skippat på. Vill jag ha en stor färgglad palett så kommer ni gilla den här. Jag ser väldigt mycket fram emot den här blåa. Det ska jag göra soon for sure. Nu i alla fall då så ska jag göra läpparna. Och det är ju då ett litet sånt här kit som vi pratade om i början. Det är en läpppenna och ett lipgloss. Och alltså Meredith's sminkstil är sjukt populär. Inte riktigt min grej, jag kan inte riktigt heller säga vad det är som inte är min grej. Men den här läpparna tror jag inte kommer vara min grej heller. Den är väldigt väldigt brun beige och det är svinsnyggt. Inte på mig. Ah jävlar. Den här läpppennan var dock inte dum. Jag kan ju säga direkt dock att jag kommer inte tycka om den med det här bruna glosset. Jag hade velat ha ett mer rosa gloss. Jag ser så blek ut annars. Det är väldigt väldigt ljus läpparna. Och en väldigt väldigt mjuk formula. Jag föredrar en vaxigare formula på läpparna. Ni ser, jag ser fett washed out ut i den här. Och jag kan säga det, gud vad jag slänger saker runt mig, att det inte är jättemycket produkt i den här. Så här ser det ut, alltså det är inte mindre kanske än den andra läpparna. Men man behöver använda svin mycket varje gång för att den är så himla krämig. Jag vet fan alltså. Jag vet inte vad jag ska säga. Är det bara dess? Vi kör läppglanset uppe på. Åh vad gott det här, det är så här karamelligt sött vaniljet ni vet. Åh herregud. Det här är inte min grej. Åh, blabba. Den här formulan är också en sån här ni vet. Riktigt sticky. Den här kommer kännas hela dagen. Men ser ni vad washed out jag ser ut i den här läppen? Man måste ha typ en oliv underton eller ha lite mer, du vet, så här väldigt väldigt varm underton. Det behöver inte vara, det har ingenting egentligen med mörkhetsläget att göra, utan mer en, ja, det är undertonsproblem. Då kan man få det här se jättesnyggt ut. Jag ser ju Lord have mercy säger jag bara. Jag vet inte ens vad jag ska säga. Tycker ni att den här läppen är fin liksom? Jag gör inte det. Jag tycker inte att den är fin. Jag kommer köra i alla fall nu Morphe's Continuous Prep och Set Mist. Och det här är då den nya med typ ceramider. Jag har en fläkt där så jag ska bara förpackningen är lika bra som den har varit. Luktar gott. Det märks att det är något nytt med den här. För den luktar gott, men den här setting sprayen är skitbra i den svarta förpackningen då. Och exakt vad skillnaden är ju då att den är supercharged med ceramider och antioxidanter. I don't know about that. I'm not sure what it's gonna do. Men jag ska låta det här torka lite. Och sen ska jag bara borsta igenom håret. Sen så ska vi prata om den här kollektionen. Okej, ska jag vara helt ärlig så tycker jag ärligt talat att det här är typ en ganska dålig kollektion. Jag önskar ju verkligen att jag hade fått handen på den där primern. För att jag tror ju att det är den som egentligen är någonting, ni vet, sickening. Ögonskuggspaletten, jag tycker att det är väldigt lik resten av det som Morphe släpper. Jag tycker att den formulan är bra, de är inte heller svindyra med tanke på hur många ögonskuggor och sånt det är. Är det den bästa de någonsin har gjort? Absolut inte. Är den bra? Absolut, jag har ingenting att klaga på. Den här däremot så tycker jag är konstigt. Alltså för det första så hatar jag såna här typer av skimmerskuggor som slår ett visst håll.
Alltså de slår väldigt mörkt. Alltså om jag gör så här så liksom är den jätteshiny, och sen så när du lägger den på sidan där ljuset inte längre står, så är den jättemörk. Det gillar inte jag, har aldrig gillat. Så det gör också att det inte blir en multipalett, som jag vet också att de liksom, hon pratar om det på TikTok och så. Med det sagt så gillar de här typen av färgerna på ögonskugga, så är jag övertygad om att du skulle tycka om det. Brynprodukten, jag älskar penseln. Den kommer jag att använda, men som ni ser, det finns ju ingenting kvar här. Allt det här har ju lagt sig, ser ni, den är liksom helt, de är helt floppy. Jag kan säkert borsta upp dem lite grann så här, men de kommer ju att floppa ner igen. Och jag vet inte hur ni känner, men jag har inte tid att brynen floppar runt under dagen. Vad ska jag då hålla på och göra dem för? Så brynprodukten, blä. Pennan däremot, tänkte säga, penseln, ljuvlig. Kommer absolut att använda mycket, mycket mer. Och läppprodukterna, ja, det har ni ju hört här vad jag säger om färgen. Jag gillar inte läppglansformula heller, det är en ganska tjock formula. Morphe har andra formula på läppglans som jag tycker bättre om. Jag gillar också en vaxigare träpenna när det kommer till lip liner. Och jag gillar inte färgen på mig, så det här blir liksom inte heller en hit. Med det sagt, om du gillar den här typen av färg, vilket jättemånga gör, då är jag övertygad om att du skulle tycka om den, men I just don't. Och misten visste jag typ redan att jag skulle tycka om, jag kan inte säga så mycket om den, jag återkommer om det säkert i en annan video. Jag ville mest visa att jag hade köpt den ny och att jag använder den idag. Och så ser liksom den här videon ut. Är ni sugna på den här kollektionen? Har ni testat kollektionen? Jag vill jättegärna höra alla era tankar. Och om ni som sagt vill se flera looks, framförallt med ögonskuggspaletten, så kommer jag att göra det under hösten här nu till min TikTok och Instagram. Så kika in där för all del. Jag hoppas att ni har gillat dagens video. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Och sen syns vi igen i min nästa video.